Ska jag berätta hur jag gjorde det där med håret? Okej. Okay. Jag gör det efter nästa program. För dig. Vi sprang upp till vårt utsiktsberg som vi uppfunnit själva. Därifrån såg vi Enoch gå in i sin affär igen. Han kanske inte är bandit, sa jag. Det är säkert högerskor i kartongerna. Klart han är bandit, sa Roberta. Men det är ju bara enbenta tjuvar som kan sno skor i hans affär. Och tjuvar som bara har vänsterfot kan väl inte vara så farliga heller. Klockan 6 får vi förresten veta vad som finns i kartongerna, fortsatte hon. För du ska gömma dig i Enochs affär när han stänger och går hem. Varför just jag? Frågade jag. Roberta förklarade att hon måste stanna på bänken och vakta så det inte kom några poliser. Ett betydligt svårare uppdrag. 5 i 6 smög jag mig in i affären och gömde mig bakom lite blandade gå-bort-skor. Enoch suckade och drog ner en liten rullgardin för dörren. Sen tog han på sig sin lilla grå mössa och tittade ut över affären. Det såg så ensamt ut. Han lät dörren knäppa igen efter sig och jag lusade ut i det lilla rummet och öppnade locket på en kartong. Där låg en fin högersko, en krokodilsko. Jag var tvungen att prova den. Det var jättekul att prova högerskor. Jag hade nog provat 34 stycken när ljuset tändes och Enoch och Roberta stod och stirrade på mig. Ja, där ser du själv, sa Roberta till Enoch. Jag försökte stoppa henne, men det gick inte. Hon går jämt omkring och gömmer sig i affärer. Fy vad du är orättvis, sa jag och sparkade Roberta på smalbenet med en jättegullig ljusblå kanintoffel. Nu ska vi ta det väldigt lugnt, sa Enoch. Först plockar vi i ordning och sen pratar vi. Lite senare satt vi runt bordet och drack blek saft av fläder som Enoch syster Elna gjort. Vi berättade för Enoch att vi trodde att han var bandit. Då skrattade han så han fick små tårar i ögonen. Fast nu vet vi inte vad vi ska göra med dig, sa Roberta dystert. Nu när du inte är bandit längre. Det var då jag kom på det. Du kan få bli vår farfar, sa jag. Roberta har ingen farfar och farmor och mina är också döda. Fast mina var miljonärer, sa Roberta hastigt. Jag vet inte jag, sa Enoch och gned sig om hakan. Jag tycker om att vara fri och obunden och snart är jag 60. Jag vill allt helst rå mig själv. Är du gift då? Nej du, sa Enoch till Roberta. Jag var förlovad en gång och det sprack. Nu tycker jag bäst om att fiska. Boken som Siri tittade i heter Mimmi får en farfar. Jo, jag lovade att berätta hur jag fick håret att resa på sig. Jag tog en vanlig sån här bred gummisnodd och så satte jag den över huvudet så här och gömde den bakom. Sen så började jag vicka på skallen och så åkte den upp och så reste sig håret. Nu ska jag visa en rysk tecknad film som heter En brokig historia.